A dog. En hund. En hund. En hund. En hund. A cat. En katt. En katt. En katt. En katt. A horse. En häst. En häst. En häst. En häst. A car. En bil. En bil. En bil. En bil. A newspaper. En tidning. En tidning. En tidning. En tidning. A bicycle. En cykel. En cykel. En cykel. En cykel. Rice and an apple. Ris och ett äpple. Ris och ett äpple. Ris och ett äpple. Ris och ett äpple. Bread and water. Bröd och vatten. Bröd och vatten. Bröd och vatten. Bröd och vatten. A man and a woman. En man och en kvinna. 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 The man is driving a car. Mannen kör en bil. Mannen kör en bil. Mannen kör en bil. Mannen kör en bil. The woman is driving a car. Kvinnan kör en bil. Kvinnan kör en bil. Kvinnan kör en bil. Kvinnan kör en bil.